Vem har sagt det? Mamma. Hon hatar mig nu på grund av dig. Hur mår Antonia? Det kan du fråga någon så. Det är inte som att du har skött den här skilsmässan helt perfekt heller. Nej, men det handlar om ett kompisgäng som är i 23-årsåldern som håller på att ta det stora klivet in i sina vuxna jag, samtidigt som de förhåller sig till sitt förflutna och har lite smått dysfunktionella relationer till sina föräldrar. Nej, det är det inte. Det är klart att det ibland liksom, alltså det finns ju enstaka scener som är inspirerade av någonting, som någon situation man har varit i eller något samtal man har haft, såklart. Men det är fiktion. Ja, det kan man undra. Ja, vi får se. Vi får titta och se. Vem vet? Det vet jag inte. Jag har ingen aning. Jag tyckte det var jättekul. Jag har ju mycket mer som jag vill utforska med de här karaktärerna. Men jag inte, vet ingenting om det blir så eller inte. Ja, det har jag gjort. Jag pluggade 3 år på gymnasiet till frisör. Och sen så jobbade jag på en salong i Jönköping. Det har jag gjort. Jag tränade konståkning tills jag var 12, från att jag var 6 år tills jag var 12. Och tävlade jättemycket och sådär. Men sen slutade jag. Nej, det har jag inte gjort. Vi träffades genom gemensamma vänner. Jag började hålla på musik när jag var 12. Så att jag gick i 6:an på mellanstadiet. Jag var liten. Oh. Jag vet faktiskt inte hur många det är. Alltså jag har ju släppt 4 album. Så det måste ju vara runt 50 kanske. 55 typ. Jag vet inte, det finns 2 albumspår som jag tycker väldigt mycket om. Den ena heter Another Day och den andra heter Graduation Song. Som jag liksom inte riktigt har typ uppträtt så mycket med, men som jag tycker om mycket. Och min favoritfilm är en film som heter Mustang. Som handlar om en syskonskara som successivt blir mer och mer kontrollerade. Favorithund? Bulldog-frågorna som kommer in här. Min favorithund, det måste nog vara en hundras som heter Lasapso. Hon är väldigt gulliga. Nej, men jag är liksom lite perioder så att jag äter samma sak om och om igen under en viss period, sen byter jag. Men så just nu gillar jag bakpotatis med massa smör. Det går aldrig fel. Jo, alltså fram tills pandemin så har jag liksom giggat lite varje år. Men nu har jag ju såklart inte gjort det. Så vi får se lite om det blir något mer kommande år. Se hur det går med allt det där. Men ja, då och då, absolut. Vad gör du? Jag sitter och vaktar min mamma. Hon har träffat någon på nätet och så var hon så här rädd för att bli kidnappad av honom. Så att jag sitter här och ser till så att hon inte blir det. Saknar honom. Jag tror jag saknar honom att ligga med.